Ja, välkomna till Robin och hans vänner igen. Mm. Idag ska vi prata om lite filmer. Ja. Och du hade varit på Jokern nyligen, va? Ja, den var ju riktigt bra. Den var ju så här. Det har ju varit mycket snack om att det ska bli så här hysteri på biograferna. De fick inte klä ut sig i åkermasker och de skulle ha poliser där för att det inte skulle bli så här, vad heter det, terroristattacker och skit inne på biograferna. Och jag vet inte om jag tyckte det var så befogat. Grejen är väl att man är väl kanske lite sinnessjuk innan om man går in och skjuter ner folk på en biograf. Mm. Sen så tyckte jag att det kom inte fram så mycket. Det var ju en så här ensam kille i botten av samhället liksom, som ville bli komiker och hade drömmar. Men sen var det ju lite så här vinklat så att man skulle inte fatta om det var i hans sjuka hjärna grejerna hände. Nej. Så utan att säga för mycket så här om hur den slutar, så var det ju lite så här att man, när man gick därifrån, visste man inte om den här scenen hade hänt på riktigt eller om det var till sin början han satt på mentalsjukhus. Så man vet inte hur galen den där Jokern var. För det var ju någon relation han hade med någon tjej. Mm. Sen så bara kom det, tyckte jag var lite övertydligt i och för sig, för då kom det så här minnescener att han hade fantiserat ihop detta, då så upprepades alla scenerna igen fast ur den vinkeln. Mm. Det tyckte jag var lite övertydligt, man kunde fått gissa det lite. Ja. Men jag tyckte det var smart, det var så här, de skippade den här superhjältegrejen att det ska vara action, häftiga scener och explosioner. De gjorde revolt mot allt här och hade lite mer gangstertema som Scorsese, ungefär Taxi Driver, King of Comedy, lite det stuket avskalat. Det tyckte jag var intressant att de vågade ta såna risker med en superhjältefilm. Så jag gav ju den högsta betyg faktiskt. Jag hade ju låga inga förväntningar hade jag för Jokern gjordes jättebra av Heath Ledger. Sen kollade jag på Jack Nicholson och var den lite avskalad, kände jag. Och Jared Leto i Suicide Squad blev ju lite bortplockad ur filmen. Ja, så, och han försökte tydligen stoppa filmen, men jag vet inte om det var av avundsjuk eller. Men han som inte jag kan uttala namnet på riktigt, Joaquin Phoenix eller vad han heter. Joaquin Phoenix, som gör huvudrollen, han var ju riktigt galen. Och det här de hade lagt till med hans sjukdom, att han började skratta sådär och inte kunde sluta. Det tyckte jag var riktigt bra. När han satt på en buss exempelvis och skulle underhålla en unge, så blev mamman arg på ungen och sen bara fortsatte han att skratta. Sen visade han upp en lapp sen, vänd, och jag har en sjukdom som gör att jag inte kan sluta. Mm. Så här, jag tyckte det var en intressant vinkling av Jokern som inte fanns innan. Sen kan det ju i och för sig finnas lite så här mystik kvar kring Jokern egentligen. Mm. För sen är det ju det här att Jokern i Heath Ledgers version, han drog ju två versioner om sitt förflutna och man visste ju inte vilket som var sant. Nej. Och man fick inte direkt det bekräftat här heller om det riktigt var sant. Nej. Men den var bra då. Ja, och Robert De Niro var ju rätt häftig som den här talkshow-ledaren. Ja. Sen var du och kollade på Maleficent. Maleficent är Mistress of Evil som jag har väntat på sedan 2014 var det väl den kom ut, tror jag. Ja. Så det är ju 5 år. Så har det ju varit skilsmässa med Brad Pitt och det har varit vårdnadstvist med ungarna och en unge som ska flytta ut och hon har haft regisserat filmen, så först nu kom ju filmen. Mm. Och jag har ju, det är ju min favoritkaraktär, känns det ju som. Biografägaren sa ironiskt, jag ska inte kolla upp till dig om jag har numret till henne, och så sa han. Men i alla fall så, den var riktigt bra. Det var ju liksom så här, Törnrosa-historien blev ju lite avhandlad i första. Sen återknöt de med den här spinrocken, att den var med den här gången också och hade en funktion.
Men det var ju fokus på Maleficent och konflikten hon hade när det dök upp en annan mamma som kunde vara potentiell mamma till Aurora. Mm. Och det var ju Michelle Pfeiffer som spelade den rollen rätt elakt med. Mm. Och där, där blev det ju så att det hände en incident på slottet som gjorde att hon blev arg, då Maleficent, och sen var det igång igen. Mm. Och hon blev ju, får en pil i sig, eller ett spjut. Mm. Sen så hittar hon en koloni med sitt släkte av onda feer då, mm, som de också är emot, då mänskligheten. Sen så ska ju hon hitta sin roll i det hela, om hon är god eller inte. Mm. Sen så kan man väl inte säga så mycket mer, men det var lite upplägget. Det var ju så här inramning av familjefilmen, det blir lite så här mörkt Game of Thrones-duk emellanåt där. Ja. Ja, jag tyckte den var riktigt bra, det blev det faktiskt med en femma, men det är bara för det är en film jag verkligen har väntat på. Ja. Sen är det ju Star Wars som väntar och den här Stephen King i Dr. Sleep. Jag såg att de släppte en trailer, vad heter hon nu igen? Hon som är typ dörrkär i Jokern. Jaha, ja, Harley Quinn, ja. Birds of Prey. Ja. Och där är inte Jokern med det heller, så han var väl inte, hade väl inga åsikter direkt. Jared Leto i det sammanhanget. Men jag tycker att hon är cool och ser rätt bra ut. Så. Ja, nej. Fast jag tyckte inte Suicide Squad var jättebra, men jag ska vara ärlig, för den var för osammanhängande. Jag tyckte den var helt okej, okay, men det var ju som du sa till mig, att Jokern inte var med så jättemycket. Nej, han var ju affischnamnet och sen hade man fått se Jared Letos förberedelse inför Jokern när han klippte sig, när han färgade håret och bantade ner sig eller vad det var. Och sen så hade han bara en liten roll, förmodligen bortklippt också. Men han var ju ändå med på affischen så, i bakgrunden där så, och störst på bilden liksom. Mm. Det var ju till och med någon från USA som skulle stämma filmbolaget för han hade fått åka långt för att se filmen. Sen var inte Jokern med knappt. Men jag tyckte den felet med den var att de skulle presentera varenda karaktär och det tog jättelång tid. Sen i upplösningen tyckte jag inte det var så mäktigt egentligen. Bara liknade alla. Nej, det var, jag tyckte om dem till en viss del, men det var vissa grejer som jag tyckte var lite konstigt. Harley Quinns historia i Jokern, det var ju intressant. Med bikaraktärerna var lite halvslarvigt skrivna tyckte jag. Ja. Vissa ska ju inte ens få vara med i nästa, och sen Will Smiths karaktär utbytt. Jag tror det var Idris Elba istället. Det har jag inget problem med, jag gillar Idris Elba. Ja, men jag tycker bara det är lite så här, om man ska tänka politiskt. Vi bara byter ut mot en annan svart så blir alla nöjda liksom. Ja, men jag tror inte det är något jätte. Nej. Vi får se, det är ju massa kvinnor som får roller med sen i nästa Eternals och allt vad det är. Angelina Jolie bland annat och Selma Hayek är ju med i den. Och... Ja, det har jag ingen aning. Nej, det är någon ny variant. De ska ju fas 4 eller vad det är ju slut nu. Så nu ska de gå in i nästa där det är mycket sådär att alla ska få roller och Thor ska bli kvinna nästintill eller Jane Foster ska få hammaren istället. Herregud. Men det är väl i princip så långt jag har hunnit nu på filmfronten. Det är väl 3 filmer kvar eller någonting som nästintill är bokade. Star Wars släpps ju på, ja, imorgon förmiddag släpps de biljetterna och en ny trailer. Släpps de här också? Det förväntar jag mig om inte annat. Men det kanske är någon timme senare än hos alla andra, jag vet inte. Men det är ju jättekonstigt kan jag tycka, för det är ju i december den kommer, va? Ja. Ja, de brukar ju bara släppa 2 veckor framåt. Ja, det var ju konstigt nu, om inte annat, då släpptes Terminator och Dark Fate som jag har kvar också. Mm.
Sen så Maleficent hade inte kommit ut. Så den hade ju premiär 18 och 25 hade Terminator premiär. Mm. Kom den först. Mm. Men Dr. Sleep och Terminator är bokad. Sen är det ju den här Star Wars jag väntar på. Sen är det ju en film baserad på Thomas Ledins texter med som jag ska se en del av mitt hjärta. Mm. Det är väl i stort sett allt. Sen så infobladet som jag skriver för. Där kommer Maleficent-recensionen att få avsluta. Ja. Jag skickade den idag. Men det var väl i det stora hela vad som sker nu i filmbranschen, tror jag. Mm. Sen så läste jag det, du vet, den här Fantastic Beast-grejen med Harry Potter. De har ju skjutit på det ett år. Ja, 22. 21. Ja. Jag trodde att det skulle släppas nästa år. För de sa att det skulle vara varannat år. Jag får hoppas Johnny Depp är med bara det. Ja. Nej, tydligen så har det med att det blev så dåligt. Alltså den fick dåliga intäkter den senaste. Så de har ju skjutit på det ett år. Ja. För de ska ju tydligen börja filma nu till våren. Ja, det har varit många. Sen så var det ju en grej att bli besviken över. Jag har ju väntat på sen 2007 eller något He-Man att den ska bli film en ny. Mm. Den kommer på Netflix istället så man får inte se den på bio. Mm. Ja, de har inte beslutat än men det kommer ju att bli så förmodligen. Mm. Manusändringar och regissörer och allt. Men det är många filmer som är framåt. Jag har några, men jag, det är inte jättemånga. Ja, nu är det ju nästan 2020 man får blicka mot, för det är snart död. Men jag har varit på, vad fan kan det vara, 23 filmer i år. Fy fan. Det är rätt mycket. Ja, oktober månad har det varit så här en premiär i veckan. Ja, jag vet inte om det är jättemånga filmer, alltså stora filmer som kommer nästa år. Jo, det är ju att de går in i en ny fas. De ska ju avsluta med några Marvel-filmer. Thor då, vad det nu hette, den hade fått en titel också. Ja. Love and Thunder. Det låter ju så fjantigt, men ja. Okej. Och sen är det väl... Guardians of the Galaxy är ju en på gång med och där kanske Thor är med också. Ja, han har ju gått med i deras skepp. Så det är väl därför Jane Foster ska ta över hammaren så han kan vara i Guardians of the Galaxy. Det kan ju vara ett roligt. Men sen är det väl de här Black Panther. Men den tyckte inte jag var så här. Den var lite konstig men jag vill ge den en chans till. Ja. Wonder Woman kommer ju snart och som utspelar sig på 80-talet tydligen i och med titeln. Den heter väl Wonder Woman 1984 eller något sånt. Den ska ju bli häftigt att se. Mm. Sen så är det ju mycket sådär utveckling att Star Wars ska gå på streamingtjänster. Obi-Wan kommer ju dit till exempel. Nu har den fått en serie istället. Mm. Karaktären och sen är den här Mandarin eller vad den hette. Så ja. Ja, men det är väl i princip. Ja, vad vi vet just nu. Ja, jag vet väl rätt mycket men sen ska man ju ha anteckningar. Ja, men vi får se längre fram. Ja. Som det ser ut just nu för mig så ska inte jag se några filmer för jag tycker de kommande är jättedåliga. Ja. Men Star Wars måste ju se i alla fall. Ja. Avslutningen ska det ju vara. Om man bortser från att hon kanske ska få en egen film, Rey. Men... Mm. Ja, men vi får väl se. Så får vi prata med en annan gång. Ja, helt klart. Då får jag väl tacka för idag. Ja. Hej då! Hej då!